Tjena, tjena. Good morning party people. Jag har lite morgonkaffe här. Oj, vi har sovit. Shit. Jag gick och la mig lite tidigare igår. Så. Så det innebär att då vaknar jag ju lite tidigare också. Så klockan är typ 6 nu. Så kommer jag igång lite tidigare idag. Hittills har jag varit jävligt seg på morgonen alltså. Vissa dagar så har jag kommit igång vid 10. Andra dagar vid närmare 12. Det är 4 mil kvar till Kvikkjokk. Och nu börjar det mulna på rejält här, så jag tror att de här dagarna med god vädret, de är nog räknade. Jag kan visa er hur det ser ut. Här är grått överallt. Ja, så jag ska bara dricka morgonkaffet nu och sen ska jag packa ihop och börja röra på mig. Ingen tjorv, ingen svammel. Just do it. Jag är snart färdig. Så har vi tagit med oss allt nu. Det var bara att sätta ena foten framför den andra och se hur långt vi kommer. Så, då har vi klivit ner från fjället. Ner i buskaget här igen. Ner i fjällbjörksregionen. Får vi se om det kommer en mygginvasion. Det går ganska brant ner för här. Hjortron for breakfast. Vad gott. Det finns fler här. Vi sparar resten till de andra hikers. Det var mycket hjortron här. Nog för att det är lite för tidigt. De flesta är ju fortfarande inte mogna, men det är den 22 juli. Så några veckor till så där i augusti, i början av augusti, då börjar de flesta vara mogna, tror jag. De trivs ju bra på såna här myrar. Det kan vara gott där. Där det finns hjortron, där finns det mygg också. Ja. Norrlands guld. Det är det här som är Norrlands guld. Det här var den absolut bästa frukosten man kan tänka sig.
Riktigt trevlig plats här. Mycket fin. Halleluja moment. Vi ses snart igen. Alltså det är helt jävla magiskt. Magisk känsla att få utöva vissa specifika mänskliga behov under relativt civiliserade former ute på såna här äventyr. Det är fan inte underskattat alltså. Det må jag säga. Det känns det ju som bra igen. Oh, happy days. Här finns det en eldstad. Och lite ved. Ganska exakt 3 mil kvar till Kvikkjokk. Eller till sjön där vi ska ta båten över till Kvikkjokk. 3 mil. 3 mil kvar. Här har vi Piteälven. Här kommer mäktigt. Riktigt häftigt. Alldeles sådär kristallklart. Blå turkost vatten. Det forsar ju på ganska bra också. Inte direkt rätt ställe att ta ett dopp. Såvida man inte är en mycket stark simmare. Alltså det är väldigt djupt vatten här, men man ser ändå hela vägen ner till botten för att det är så klart och fint vatten. Här skulle man kunna dyka. Kanske inte med packning dock. Ja, fint. Piteälven. Här har man fiskat mycket. Inte just här då, men lite längre ner i Piteälven. Fina tider. Fina minnen. Tack för alla öringar och harrar som du har bjudit mig på. Järnfors. Så vi fortsätter på här.
Så. Nu har jag knatat på här i 5 timmar. Oavbrutet. Så nu är det hög tid för en välbehövlig lunchbreak. Åh. Oj. Åh. Så, nu ska vi gå här och hämta lite vatten här. Det blir mumsigt. Alltså det finns ett ord för vad det här ser ut som. Och det ordet kommer inte jag att uttala just nu. Det är desto mer energirikt det här. Tack för maten, den var god. Oj, så här var skönt. Ska jag vila här på obestämd tid tills jag inte behöver vila något mer och kan fortsätta upp mot den där stugan. Och det hette Kägg eller någonting. Gissningsvis 12 kilometer. Kanske 15. Jag har ingen aning, jag orkar inte bry mig om det just nu. Det är ett senare problem. Just nu njuter jag bara av att jag är mätt i magen. Jag har massa endorfiner i kroppen. Och att vi har snart klarat av den här vandringen och därmed dokumenterat hela Kungsleden, vilket känns så häftigt. Jag har hållit på med det här projektet i 5 år. 6 år blir det. Det var 1 år där, var det 2019 som jag inte hann iväg på fjällvandring. Jag sommarjobbade då. Jag hade ju precis pluggat färdigt till ekonom, så var det. Ja, jag säkrar med att filma redan nu. Den kommer snart. MCA. Snart är vi klar. Snart är vi klara med det här projektet. Vilken känsla. Jag hoppas att ni har haft lika roligt som jag. Jag hoppas att jag har kunnat bidra med både tips och inspiration. Det känns som att jag har gjort någonting vettigt i alla fall. Jag har haft roligt. Det har varit roligt att ta den här naturen via kameran hem till er. Och på något sätt presentera den från min synvinkel. Från mitt perspektiv. Jag hoppas att ni har gillat det här. Alltså verkligen. Från botten av mitt hjärta.
Jag hoppas att ni har tyckt om det här. Fått nytta av det här. Då har jag gjort någonting bra. Då har jag lyckats. Tack så mycket för att du har hängt med här. Ja. Ja, nu är det nog fan dags att börja röra på sig igen. Oj, så skönt det var att vila. Jag har säkert vila i 2 timmar minst. Det var det värt. Okej, show must go on. Så där är. Tack så mycket. Lilla bäcken och Nivostenen. Nu fortsätter färden mot Kvikkjokk framåt mars.